för något? Ja, jag vet inte riktigt. Det är någon slags tåg på något slag. Kom, vi kan lita! Är det många bilar där? Ja. Titta. Den var stor. Jag har en till där. Ja. Fina bussar. Vad är det en till där? En tunnel. Ja, en tunnel. Titta, här är som min gamla dockskåp. Titta här, Peder, bussar.
så är det bara att veva igång med motorn, starta, så suger motorn fram gasen. Under de sex krigsåren byggdes de 204 bussar på Stockholms spårvägar till gengasdrift. Utvecklingen började med de så kallade koffertaggregaten bak på bussarna som gjorde att bussarna kroknade under tyngden. Och fortsatte via kolgasaggregaten till vätgasen och komplement med metangas på tub. Och förhoppningsvis blir den kvar där i Sveriges beredskapslager.